kali ya. Why not? Oh, herregud. Ja, varför då? Kan man se det vilket man har tagit, tror jag? Nej. Tog vi femman eller? Ta dubbel. Man ska vara upp nästan. Skriva upp. För det står ju ingenstans. Liksom. Och tagit... Alltså, jag vet inte fan. Men var det femman eller var det sexan? Kan man se här. Jag har tagit flötten och flötten. En, två, tre. Nej, vi kan inte. Nej, nej, nej. Har vi den där också? Har du hört den igen? Vi testar femman då. Vi ska gå till femman. Gör det. Vart är femma? Ser du den där någonstans? Där högst upp. Det är där man går och går och går och går. Ja, men där har man inte varit. Ska du dit hur ska jag då? Ska vi alltså... Var väl där sanden är också. Och ska jag inte med den andra brillan? Vad känns bättre än den här? La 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 la. Detta fick jag. Äpple. På kotten! Ja, det ska vi se. Här ser vi. Nu är läget. Nu ser jag lite bättre. Jo, vi har varit där. Är det femma, va? Femma är det. Jo, men att det var fyra. Vi räknade sist. Men jag vet inte vad vi har, om vi har tagit... vad är det för att man får det femma? Vad skulle vi ha gjort? Ja, det märker. Och har du kompass eller skiten här, eller? Nej. Lite pilvågen man slår. Det är det vi skulle gå ut och göra. Då får vi göra det, köpa... Var det det vi skulle göra? Ja. Man var väl tvungen att köpa pilbågar, va? Pilen har vi, behöver pilbågar. Vi gör det. Eller ska vi se om vi kan ta draken först? Eller kan vi inte? Jag skulle väl ha... Thank you, Inkeria! Bara bra här. Jag har dört och precis riggat upp och ska köra lite kart. Åh, skoj! Skoj, är ni lediga? Och du är ledig nu, va? Jag är ledig fredag, lördag, söndag, måndag. Jag jobbar fredag, lördag. Extra på lördag. Men det är mer cash imorgon och... Så tänker vi. More cash, more cash. Vad köper man pilbågarna? Bra fråga. Ingen bra svar, vi kan kolla upp det. Ja, du kan göra det. Jag checkar detta, vet du. Vad var det? Det avslutade. Hon är, jag börjar 06, så det blir ingen nattsvin. Om inte hon får feeling då. Ja, det vet man aldrig. Filmet då. Skiten där man. Vad fan, jag är helt full med... Oj. Ja, men inte. Bästa poleringsmedlet. Är det inne? Är det inne? Är på femte level. Jag vet.
Både jag och Anna har spelat igenom detta förr, men det var ju, för mig var det 2 år sedan och Anna var det ju... Bra mycket längre. Massa år sedan. Eller jag har det. Ja, 9 lämnar är det. Ska vi se. Här vet jag, kan man bomba någonstans? Du testar eller? Ja, testa på. Har ni lirat detta, Cotton, eller? Ja. Så där. Fattar du att jag kommer? Ja. Nej. Testa igen då. Bort med, jag tror man måste köpa bågen så det är dumt att hålla bort mycket. Pilbåge. Den där. Yes. Det här kanske. Vi kollar här. Inget med det. Kan man köpa pilbåge då? Ja, får man det. Eller är det som en sån här... Sugen på remaken och svårt att komma in i stämning. Ja. Vilken remake menar du? Remake på detta. Vad menar du då? Eller den, jo, den är nog där uppe, va? Där vi köpte ringen kan. Kan det nog vara. Det var så jävla svårt att skriva. Så Link to the Past. Det är ingen remake, vet du. Men jag förstår hur du tänker. Nej, du. Ja, precis. Det var Link's Awakening. Det är den jag och grabben håller på och spelar. Vi tar så här 2 månader break på den. Det måste vara så här. Att pilen har vi beköpt. Och det är pilbågar som finns i 5:an. Är det så det var? Kan det vara för att pilar finns överallt att köpa. Då är det så då. Då får vi tillbaka till det. Tja! Bags! Läget. Så är det nog. Vi testar det i alla fall. Och då kan jag fan... Ja, man borde kunna få hitta någonstans vad man får i alla... In the beak of the eagle, just push the block into. Jag droppar hela... Vänta nu. Beak of the eagle, är det en eagle i den kartan eller ser ut som en örn? Ja, jag går dit nu så får vi se. Oh, vi har det fint. Lite Zelda. Där på en torsdag. Ja, när man är ledig man då. Vi sa det bra. Jag har varit ledig idag. Skitta. Det måste ju vara. Vi tror på det. Vi believe in that. Och när man hittar alla ställen man ska bomba. Man skulle bomba för. Då visste vi att vi skulle bomba där till exempel. Kom man på det? Stod det i boken? Nej. Antingen ringde man Nintendo-klubben eller så fick du spela bomba överallt. Ja, det är också konstigt. Mm. Där får man ju oändliga bomber. Väl, nej. Det kommer jag inte ihåg. Jag vet att du får 12. Ja, 12 är det kanske. För ett oändligt. Så här måste det vara. Vi får testa det eller vad? Ja. Ljuset.
fan ingen igel det där. Ja, vi får köra på här och se om... Men var det där vi inte kom någonstans då? Det blev inte alla på honom, men det ser man. Ja, det är det. Det är det heller. Om man spelar. Shit. Ta det. Take it easy. Yes. Inte en bomb. Man behöver ha bomb här. Gubbe. Man kan ju få bomb här. Det finns inte. Det tror jag att det kan vara. Och man rör av dem hela tiden. Jag har jävla... här i detta. Har du varit där? Nej. Du har ju sprängt där. Det var förra gången jag var här. Jo, då har vi varit här. Jaha. Jag vet inte om jag bombat i förra. Och inget av blocken här kan jag röra. Take it easy. Säker på det. För att det går att köpa pilar, 80 kronor. Jo, men pilar, det är ju antal eller vadå? Eller... Nej, jag får kolla upp. Det här går farligt. Tack för the follow, Dirty. Välkommen. Jag kan de inte ha en riktig jävla video som är... Va? Det var inte lätt. Det var antar visa bara istället för att få fjumpa. Jag sa att du ska till level 1. Jag kan säga direkt. Ja. Level 1. Ah, det visste jag ju nästa. Det sa jag att det... Vad är du här då? Där är den ju då. Men här har vi ju... Vi har inte dödat draken i den här. Vi har inte gjort det. Jag är nästan säker på det. Okay. Men jag är inte säker. Vad har du kompassen på den här?
hämta fulbågen först. Det visste jag. Först! Det visste jag. Nej, men nej, alltså jag visste ju inte det, annars hade jag inte varit här. Det men det, jag. Nu vet jag det. Att nu jag nu det, vet jag också det. Att, ja, men jag kom på, jag vet precis vad den typ, hur den ser ut. Det är med sån här. Det är en pilbåge. Ja, jo, men. Måste jag göra det då? För att komma iväg. Nej, jag ska in här, va? Ja, just det. Och vilse. Det hade inte gjort minne av att den var på level 1, alltså. Inte ett. Det fanns inte ens ett fragment av det. Jo, men nu. Vet du precis, den är nästan nej, inte precis vid draken. Nej, inte ens nu när jag ser det. Nej, jag kommer inte ut. Den öppnas ju inte när du rör det. Gör inte det. Kan jag smuta? Det är rätt. Thanks for the host, Implosion. Hallå? Jag vet fan du. Varför... jag ska kolla nu. Ja, men jag vet inte vad jag ska göra. Nej, du dödade bara och så började du från början. Ja, fan. Det är enklast. Just nu. Så här, direkt. Så var det. How is it, Implosion? Are you doing good? Klappar i takt. Kommer du att vara det andra röda svärdet är? Röda svärdet? Nej, det måste vara Master Sword sen. Magical Sword. Ja. Ja, det är på kyrkogården. Ja, det var så. On the graveyard. Nice to hear. Have some coffee. Coffee, coffee. Working tomorrow and Saturday. Peka på kartan vad du ska då, så får jag se om du kommer ihåg. Nej, så vet jag inte riktigt. Ska dit. Ja, just det. Typ. Jag vet att det var nära draken. Man ska bomba någonstans. Man ska bomba någonstans. Jag tror man bombar. Här kan man inte. Nej. Ingen aning. Kan du inte, du kommer inte upp någonstans eller? Boom! Där var det något. Ant Ashen. Här är det. Men nästa. Nej, men nästa. Yes. X Soklu. Yes, books. Visste vi ju. Ja, men visste vi egentligen. Det hade du frågat mig, men så blev jag förvirrad. Så vi tog bumerangen här. Ja. Det
jag går ut där. Men var inte tatt. Hemma har svår. Rasmus är det i alla fall. Har vi gjort det? Många bitar har vi. Bort och... Det är inte ens här. Nej, det ser man ofta på utbildning. Ja. Nice! What up? Yeah, it's a good game. Yes. 1, 2, vi har bara 4 va? 1, 2, 3, 4. How are you doing? Nice. I didn't play this, but I did play tennis and Super Mario Bros. With my dad. Han ska dö, är det frågan? Måste jag ha liv? Ja. Off for the Easter now. I'm working tomorrow and Saturday, but we have a good time streaming some Zelda, tror jag. Gonna be a shorter stream, but we want to do some weekdays streams. I think it was here. Yes. Come on. Okay, we got the map. We don't got the compass. Too dark. Too dark. Need life. Let's go up. No point going there. Yes. Very good, very good. Boom. Need to we need to find the compasso. Comfy, comfy. Need to kill everything. Boom. Brukar hitta kompassen. Nej, det är svårt. Det brukar vara i burkarna bara. Ja, inte jättelångt bort i alla fall. Nej. Det här känns som man kan spränga. Man måste testa det. Vi får hålla bomben. Ja, vi fick flöjten här i, va? Ja, det är möjligt.
Oh, shit. Ja, let's go up. Vi går uppåt. Där är det här. Aserna. Jag tror inte att du kommer någonstans där. Dammsugit, ja det är riktigt eredigt, Enkiria. Vad sa du, skulle vi gå upp? Ja, upp eller så får man spränga där, jag vet inte. Hästa, gå hit. Och sen till vänster. Ja. Vi dödar allt. Fan vad de hoppar. Jumping. Tänk om att vi har pigor. Det var nära. Du använder flöjten här. Får du inte döda med nära? Inte. Jag tror att ska använda. Jo, då kommer man. Pilarna kan man ta, men då förlorar man poäng också. Eller pengar. Eller vad det heter. Rupis. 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 Mammi! Det heter mamma, ja. Mummi! Ja. Mummi! Men fan på att man får något här, tror jag. Tänk ju gonna get something. Tidig, maybe. Yes! Var du med bondesäkerfru? Är det någon som har frågat? Nej. Nej, du! Du menar kepsen! The dude from hell! Inte gå igenom. Alltså. Jag tror ju att det är... Ja, ah, flöjten. Visste du det? Ja, det känner jag. Ja. Där kan man använda flöjten och hoppa till levlar. Han var det som han har dödat. Nej, men det behöver den flera gånger, flöjten. Och han? Ja. Inte nu, va? Vi racklar med en gång. Ja, vet du. Ja, just det. Okej då. Det hade jag inte gjort. Du snackar april också. Ett! Boom! Vad har jag? 3, 6, 5 är ju detta. 11. 50 Triforce-biten. Sexan då, var ligger den? Jag sa tre. Jaha, det är den som vi ska hitta, tror jag. Oh. Tror jag. Det är den där borta. Ja, jag tror att det är den som är svår att hitta. Tror jag. Den kan du inte gå ner. Ja, jag kan gå en all evighet. Ja, det är väldigt bäst. Go, man! Söka. Jag tror man måste gå ner där va? Ja. Det är därför du söker sen, tror jag.
Då måste vi gå över och stända ner, va? Ja. Lite, ja. Ännu längre. Nej, kanske till vänster. Här ska du upp nu. Ja, det var det jag tänkte. På vänster. Här borde det finnas en kanon. Tjusan som står där. Bracelet power. Det är ju här uppe. Där är ju det. Då borde det vara power bracelet. Ja. Då kan du få plocka ner upp med det. Men vad är det man kan få flöjt? Ja, det är eller? Också på en sån här grej. Men inte här va? Nej, pröva. Nej, jag tror det är sjukbank. Eller här man ska gå upp. Ja, man ska gå upp och sen till vänster på något så jävla konstigt sätt. Jag minns bara inte hur man gör ute. Här, nej, det var nog där borta. För upp här tror jag. Men det här är lite jävla snubbigt. Ja, nej, inte här. Men här du kan... Det är sjuan som är här då. Jag ska ta sjuan emellan då, men vi får inte komma. Eller är det sexan? Det är inget med det. Aha, du ska ta sexan. Men jag vet inte riktigt hur man hittar sexan. Ja, men det kan vara hitta den. Det är också någonting att jag går 3, 4 och sen till vänster eller höger. Då är det alltså, då ska man ju vara till vänster i så fall. Om man ska gå efter den. Där är du nu. Är jag ju där nere nu? Nej. Spelar du på de här? Men den är ju där. Om du bara svänger in där. Vi var på sjuan nu va? Ja, jag vet. Ja, så vi är här nu. Vi är inte där uppe nu. Ja, men om du går dit till vänster. Jag ska nu. Dit. Nej, du ska... Vänta, ja, men gå dit en gång. Utan att vi ska... Då är vi sen så. Där uppe. Då är vi där. Om du går upp och tittar där. Så är vi där. Power bracelet. Och där är det. Va? Alltså, vi är där nu. Ja, just det. Precis det. Ja, precis det är du inte så. Fan, du är tjockt. Ja, just det. Där är vi nu. Ja, fint Jonas, själva. Ja, vad fan åker jag nu? Jaha. Jag kan ta lite. Vad roligt det var. Jag vet inte, vad fan pekar du på? Vi är inte där. Jag tyckte det var roligt. Herregud. Men vad är power brain? Vad är det för att du? Ja, det är någonting med sexa. Ja, där power är bracelet. Såklart att vi är. Nu när jag tänker efter. Hur fan kommer vi dit? Bara till... Jaha, vi ska upp och ner. Ja. Ja, okej. Okay. Men vi vet inte hur vi ska... Då var jag typ på rätt väg förut då. Ja. Kan man säga. Ja, fast jag tror inte att vi kommer hitta. Jo, någon gång. God kväll, kärar. Läget, Järman. Vad är det fint? Lugnt och stilla, lite sällda.
Försöker komma ihåg. Det går sådär. Sexan är svår. Vi hittar, sexan. Det här någonstans är det. Man går upp, upp. Och sen till vänster. Jag vet inte när man går. Uppla. Det är fint, vet du. Här. Ja, det är bra, är det. Jag minns inte bara vart man går. Här någonstans är det. Man ska, gå du... upp. Gå upp. Men sen vet jag inte hur många upp man ska. Måste du gå till kyrkogården nu då? Nej, men jag går inte till kyrkogården. Okej. Okay. Jag trodde det var det. Varför är du där nere igen då? För det är väl så man hittar. Det är väl så man hittar sexan. Då har jag inte eller så var ska jag gå då? Om jag inte ska gå dit. Du ska ju upp dit. Där, kan du inte gå där emellan? Jag ska inte gå. Ja, men vart är det? Vart är det någonstans? Nej. Du får, alltså, ser du ut på kartan här? Jo. Men så gjorde man ju förr i alla fall. När du ska till kyrkogården, ja. Nej, men jag ska. När kyrkogården kommer ju längst upp till vänster. Ja, vi tycker olika där tydligen. Kan nog släppa det. Vad du? Jag tror vi måste upp dit så då. Jag tänker testa det i alla fall. Frågan är om det kan gå mellan, det är det jag inte vet. Nej, googla annars så massa gå i mönstret där. För att komma fram, om det nu är det som gäller. Det är fel. Är det level 6? Vi ska till 6, va? Som att det är den där. Ja, där. Nu är frågan om jag kan gå upp här. Spoilers, jajamän. Ja, men då kommer du till kyrkogården, eller? Vi har lirat igenom det förr, bara att minnet är ju som, jag vet inte vad. Ah! Jag kan du bomba? Du är den på nian, tror jag. Det är alldeles för långt upp nu, va? Där är nian. Vad är det där, förresten? Där är nian. Bomba där. Jag undrar vad det är här. Vi tar en sån. Den säger de att det är level 6, och det är ju vart precis. Nej. Det är sexan han är enligt kort här med. Jag är för långt upp. Här är nian. Ja, det är. Du är där nu. Ja. Hjälper det lite? Ja, men de säger, där är nian. Det är tredje gången nu. Ska vi se. Ja. Hur fan kan jag komma dit direkt? Vad fan är jag nu? Oj, dit. Men om man går dit över där. Boom. Ska vi se. Jag är... Fan vad den är jobbig att tyda kort. Jag måste här. Över här. Får se om vi kommer här. Vad här jag trodde jag gick upp förut. Det var det inte, kan du säga. Kommer jag. Jag tycker. Och måste jag flytta. Men det är någonstans här. Det är, jag tror att du ska flytta på en... Ja, just det. Det var så det. Men behöver det power bracelet då?
Är det där det finns den här power bracelet som det står där? Ja, men man behöver ha den där. Du behöver ha för att kunna röra de här. Ja, behöver du ha kraftanbandet. Men är det sexan här då, tror vi? Ja, det måste du vara. Ja, du teleporterar bort dit, va? Ja. Men frågan är om du måste... Ja, men det finns... Då går vi dit då och ser om det finns något sånt. Eller varför har du det... Nu måste du gå den här vägen. Nej, vi går till kyrkogården. Jag får kolla upp hur fan man går. Men ska vi inte leta upp det där armbandet nu då, eller? Jag tror bara de menar att du behöver ha det där. Inte att det ligger där. Vad finns det där på kyrkogården? Ingen aning. Varför ska jag gå till kyrkogården då? Ja, för du får magical sword. Om man kan komma till... Kommer du till kyrkogården, då kan du komma upp till sexan också. Jaha, nu ska jag se vart det är. Hur kommer jag till kyrkogården? Ja, via labyrinten. Vet du... vet du hur man går i labyrinten? Du vänster upp... Fan, jag känner mig lost. Var är jag någonstans? Du ska ner. Sen då? Vad är det på? Vänster ner, vänster upp. Tack. Så mycket. Jag vill gå labyrinten sen. Vänster ner, vänster upp. Vänster, ner, vänster, upp. Yes. Här är väl. Var kommer man om man går vänster? Jag tror det är något där idag. Jag är övertygande. Var där du var, va? Ingen aning. Nej, man går andra vägen då. Typiskt. Ska jag ner eller vad ska jag? Ner, ja. Nu ska jag, precis. Ner till start och så bort till vänster. Det är typ där den här där sjuan var. Hur där labyrinten är, va? Ja, för mig. Ska över bron där. Ja. Och det är nog rätt väg igenom. Jobbigt när man råkar trycka när man har flöjten och man ska någonstans. Ja, ta bort den istället. Det är det jag gjorde förut. Ja, då kommer jag bort samtidigt. Ja, tänkte jag inte på att den kom. Annars kan man ju... Kom flygande, jävla virus. Är det här... Vad är nu då? Nu är det där. Jag kan ju ta lite liv bara. Nu gör jag sjuan. Nu ska vi ju... Så vi kom till det här korset, du vet. Eller det ser ut som ett kors med buskarna. Ja, det var där jag var. Så jag tryckte att sexan och... Där uppe är sjuan. Ja, nu är det vänster. Och sen är det alltså då... Nej, inte riktigt. Inte än. Här. Ska jag? Vänster ner, vänster. Ja, nu ska jag vänster här då. Vänster. Ska ner, va? Ner. Kommer man på det? Det fattar inte. Vänster. Upp. Kommer man på det? Det är också sjukt. Gick ju sådär. Vänster, ner, vänster, upp. Nu
är det fel på då? Vänster. Är det en till vänster då? Jag spär. Den ska jag ner nu. Är det gång två vänster? Jo, jo, men det var så jag gjorde förut. Det blir ja, men testa igen. Inte. Det här kom det. Ja, helt. Det här var konstigt. Nu ska vi leta upp här. Det finns ju någonstans här. Upp till höger ska du. Så ända upp. Det finns inget här menar. Nej. Bättre. Upp till höger. Alla upp till höger. Yes. Där uppe är det någon av dessa. Jag tror det är där han är ute. Jag tror det är den. Jag tror du är rätt. Ja, och så lovar jag att jag får lite hjärta. Är det så? Ah! Ja, men då vet vi vad det är. Nu går vi till sexa. Men skulle vi ta några... Handflata i ansiktet och flyr ner och så. Ja, men vänta lite nu. Finns inte det här ringen här så att man får bli typ odödlig? Det är inget jag... Det finns ju en till ring. Ja. Det är ingen ring man köper då, den får man. Jag för mig att den ska finnas någonstans, men jag vet inte om jag får lite... Men inte här, tror jag, på kyrkogården och så får en massa svärd. Du ska nog in där. Jaha. Ge mig inte. Ja, kolla vända. Ja, jag vet inte. Vända grej. Ja, absolut ingenting. Nej, det är ju... Joel. Vart? Du skulle... Ja. Ska jag upp nu eller? Du vill nog bort det, tror jag. Vad ska jag göra? Skulle gått upp första. Där! Ja, men du kan du gå tillbaka nu? Ja, det kan du göra. Gå upp där. Jo, bort det! Nej. Vill du spela lite nu då? Ja. Kommer in där? Nej, jag har inte alls. Nej. Vi har en nyckel. We have one key. De här jävlarna har gått... Jäkligt jobbiga med att ha magiska svärdet. Hör mig nästan upp, det är så jättesvårt. Jävlar vad det laggar! Fan, inte alls störiga. Finns. Nej. Nej. Det är någon som checkar upp den skölden, va? Tjena, alltså. Varsågod. Det här blir lite lätt. Nej. Det är bra.
Men det är dogbone-kontrollen med. Den är skönare än den andra en kille. Jag ska ha mer kaffe. Man spränger upp den. Nej, det tror jag inte. Boom! Ja, det är skönt. Ska vi testa att spränga här, eller vad tror du? Jag står då, någon i mitten. Jag stannar. Det känns som vi är längst till vänster, eller? Nej, jag tror vi ska. Har du testat att spränga någonstans? Nej. Nej, vi ska inte spränga här heller. Eller ska testa? Testa. Lika gott. Kan ju vara något här till... Nej, det är inte så. Nej! Här också. Grejer överallt. Då får man ingenting av dem heller. Men vi har en flaska. Tror vi ska använda. Lycka till här. Ja, jag. Eller nästa. Denna klarar jag mig. Ja, ja. Måste ta upp den, så man inte tar den. Ja, exakt. Fan. Vilket tål han? Kan man svär? Kan man inte svär? De blåa är ju hemska. Ja, fruktar han svär då. Koncentrera dig bara på de blåa. Han jagar det, vet du. Går det inte att döda dem, eller? Ta flaskan. Ja. Ska jag ta flaskan? Ja, man köper en ny av det. Flaskor kan man alltid köpa, eller så är det Jonas. Det är ju kebabpizzor. Kan man alltid. Eller silikonkarna. På burk. Boom! Där kanske det gick att bomba. Här kanske det får. Jag tror att det går att bomba här. Vad tror du? Jack. Ska vi göra? Ska vi testa bomba här eller? Ja, kör bara. Men du vet inte vad du ska göra för när jag kommer ut därifrån. Oh.
Pixel Perfect. Jag gillar inte dem. Ja, de är skitjobbiga. Handflata. Ansiktshandflata. Ta den för benar. Och här tror jag du får säkert någonting av att döda. Vad är det då? Ja, den är hemsk. Det är på nästa att köpa som är... Den är värst. Ork. Måste man nästan gå ut och farma liv då? Eller? Ja, nice. Det är bara att göra det. Det här går ut. Finns inte en möjlighet att man klarar det med så lite liv. Jo, främman! Men kan man... Nej, du måste klara den för det. Ja, här kommer jag aldrig förbi nu. Ja, men det spelar ingen roll. Döda det. Jag kommer från början här. Det gör vi. Continue. Vad hämtar vi liv nu då? Det gör man över vattnet där. Till vänster där. Det är nog lika bra, va? Där får vi medicin. Mucho, mucho bravo. Jag kommer dit utan att ha dö. Ja, det är... Never know. Never know. Jag tror det är man köper medicin. Eller? Jobbar du i påskfrönan? Blir du ledig? Är du på medicinen? Yes! Sol som det ser ut. Behövt persien där också. Upp är det. Vänta. Vilken parering. Beredskap känns hela helgen. Ja, har du. Hur nu finns. Ja. Rulla på vad du bereder kanske. Ja, då ska vi alltså... Nej, då går vi till sexan, va? Vad var det nu? Vänster. Vänster ner, vänster upp. Ja, så var det. Never forget. Nu kommer ju liksom... Om man nu kommer ju uppifrån egentligen då. Så man gör så här antar jag då, eller? Ja, just det. Då kanske det var där det gick förra gången. Jag tror det. Komma vänster, ner. Vänster, upp. Ja, för man du gick upp och så... Nej, jag stämmer inte heller. Nej. Vänster. Men du kom ju, nu är det, alltså det är jättekonstigt. Det är något så, det stämmer inte alls. Ja, men då är det vänster ner, vänster upp, vänster ner, vänster. Ja, något sånt ju. Ja. Ja, men nu kommer vi dit. Ingen game timer på detta, Frenom. Frenomix. Ja, det var på Retro Quest, vet du. Boom. Ska vi se, vi hade gått dit, har vi gått hitåt? Ja, jag har varit där. Massa där. Det är det. Där har vi varit. Var det stopp sen eller var det... Bra. Jag ska bara ha det här godis. Okay. Kan vara här eller så är det ju sjua, jag kommer inte ihåg. Ta bomen. Fan vad de gör ont alltså. Och där går det inte på, där är bomba. Aim at the eyes of boom. Har du bombat här? Ja.
Jag skjuter bossen. Han var så här nu väl. Nej. Tack. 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 Jag vet när jag spelade igenom detta att jag hade jätteproblem i... Sexa? Ja. För att de var för svåra eller? Man tappar så jäkla mycket liv på vägen upp där. Går inte med bomber på dem, va? Jag vet inte, jag fångar mig. Bara bomber. Det var testet. Man har ingen koll på någonting. Flöjten är ju de här med öronen. Öronen. De som har stora öron som hoppar. Det är nog för mig flöjten. Ja, jag har för mig pilar. Det kanske är flöjten. Varför skulle jag ha pilar på den? Alltså... Nej, vad är det för en våffla? Nej, jag vet inte, jag trodde det var en hamburgare va? När jag skulle äta den över lite. Hamburgare? Och de tar ju tag i det. Och så du kommer från början. Nej, det var inte killer, de. Killer Burgers. Nej, det var inte de. Det var de blåa. Det finns en etta. Vad var det nu då? Alltså jag ser nästan ingenting på solen. Jag måste ut med markiserna en gång. Se om du kan spela. Jag ska ta bort allting. Man, ta bort den här solen. Den här, jag vill inte ha någon sol. Det är nog kanske på med bomben. Vad hänger upp? Det gick inte med bomber. Går den med pilen? Nej. Jag ska alltså ta svärdet till detta. Draken var det. Tog du inte... Nej. Nej. Men då måste vi, det måste finnas det här, någon hemlig gång någonstans då. Eller hur? Ja, för att få... Ja. Ja, så illa nu. Det var inte kartan heller. Det är bra. Jag ska ta och döda allt den där spötten. Döda lite. Här tror jag att här har vi dö- här har vi kollat. Här har vi bombat redan. Fan, vi spånar allting. Men här då. Här kanske vi ska testa. Ja, men här kommer vi döda. Nej, inte här. Ska vi testa här också då? Bomba? Ja. Och så. Oj! Du kan lägga den rätt fram där. Du kommer inte...
Du kan inte ställa dig där, vet du. Nej, jag trodde det. Suicide! Nej. Jag kan inte dra en röta heller. Nej, men ta en dag medicin. Ska vi ta bomber här? Nej, skjuter det. Men vi behöver ha... Varför tar du inte en flaska för? Men det är ingen idé, för titta den. Den dödas inte av den. Ser du det? Nej, men ska du inte vidare? Eller? Ja. Men jag tänkte att vi ska ha grädden också, om den så finns. Måste man ha den till draken, eller? Nej, det behöver man inte. Men man, sen får vi gå in igen i så fall. Ja, då tar han, så är ju han borta. Jag sa direkt, Max. Oh, snälla. Jag måste gråta, bara. Förstår. Men vad ska jag göra? Bara kör! Go, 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 go! Var är huvudet? Varför tar inte? Var det inte draken? Det var, det var inte draken. Jag tror att man kan... Det var en drake, det såg jag. Jo, men alltså... Åh, vad ledsen jag blev nu. Nu får vi inte en enda... Varför får du inte kartan? Jag måste komma här. Nej, det är ju mål liksom. Där borta är en jävla bit. Men har du på en nyckel där? Ska du kolla där först? Jag ska kolla om jag får en karta. Boom! Ja. Du går upp där. Och sen... Upp så går man ju säkert till... Men jag tänker att den finns där. Till ja, vänster. Testa. Oh, nej, men jag orkar. Miniboss. Jag tror det här, då tar du alla med så kommer man ner. Kan du få en komma till grejen? Ja, ta det lugnt. Ta det lugnt. Jäkliga de här alltså. Ont gör de också. Yes. Ja. Boom. Här kanske den är med. Yes, silverstaven. Vad är det? Silverstaven. Ja, men vad använder man den till? Fryser tror jag någonting, va? Va? Det har jag inget minne. Ja, inget minne har jag alls. Nej, men det har jag inte. Vad du använder... Jobbigt läge för Anna, tror jag. Nej, jag vågar inte. Får jag göra så. Fan, vad gött. Ingen använder den, alltså. Ja, vi tatt den i alla fall. Vi var upp här då. Alltså höger. Wisht. Nu spök. Wisht här igen. Eller vad är det nu vi pratar? För att ha den, tror du? Nej. Varför? Liksom. Nej. Nu var det närmast sig. Ja, du kan inte ta det. Du ger mig nu när det är... Jävligt. Kan man skjuta dem med båg? Nej. Ja, det kanske man kan det. Det är inte skjuter det. Lär mot dem gör då. Lär du det hela dig?
Skojar väl? Han dör ju fan inte. Helvete, får panik. Jävlar, vad tog skada förut? Ja. Sådär... Det. Guds. Åh! Men ingenting. Inte något. Ska jag bara upp här någonting? Ja, du är ju draken. Har vi någon sak kvar? Ingen flaska kvar. Ja, det går ju inte med de här liven här. Du kan se vad det är för drake åtminstone. Ta fram den i alla fall. I don't know. There are secrets where fairies don't live. Ja, det är där man får fram huvudan. Du ska bomba där då? Vi testar. Då är vi ute och seglar. Det är typ där man ska bomba då. Vi har en nada bombs. Ja. Ja, då är det. Jag sa direkt att här kommer jag stendö. Bombar och du behöver nog liv, men det lär man att testa. Hoppas hon droppar någonting. Cash. Det är lite sjukt det där, när man, nu vill man ha hjärta så är det bra. Här kommer det säkert droppa en massa bomber och lite. Ja, här droppar ju ingenting. Men det blir aldrig det man vill ha. Jag är aldrig nöjd. Ah! Rätt i ansiktet. Någonstans här, man måste ju döda dem, tror jag. Nej. Gött om inte respawnar dem. Det trodde jag att han gjorde dem förut. Får jag nu. Jag vill ju se om man ska spränga där. Här respawnar dem, tror jag. Det är bra om det är... Jag är körd där, känner jag. Vi kör där. Allt lätt där. Testa en gång, annars får vi gå och hämta liv. Ja, men ja, mediciner. Ja, testa. Så bara vi se hur draken ser ut. Han kommer så långt. Come on! Det där var ju jävligt onödigt. Kom igen, blobben! Hade jag den här nu? Bra, kom med. Skit alltså. Nästan så klarar jag utan att bli skadad. Här är man alla tvärsörd. Ta höger direkt.
Esylet. Direkt. Har du stått om det här? Precis. Nej, jag vet inte. Nej. Nej, nu går vi ut. Ah, nej, du är fött. Är du fött? Och hämta liv och egentligen köpa, vi har råd till en flaska också. 68 kronor kostar. 68 kronor. Fullt liv, en flaska. Testar vi. Där får man mjölk och sår. Hur många, många hjärtan behöver man här? Bags, vet du det? Är det inte 13 hjärtan? Detta. Vad är nu? Ska jag upp eller? Där ner. Det är nästan längst upp va? Sup peeps! Sup mora! How is it hanging, Morales? Morales, do you know how many hearts you need to pick up the magical sword? Klara sexan idag. Fast den blir det svårare och svårare. Jo, men... Medicin. Yes. Och så... Quick work break! Och då är det 12. Fokusnumret. Ja. Jag tror att jag har missat något hjärta någonstans också. Ja, så man bara kan... Partis står där. Det står ju på... Aha! Där kan man titta om man hittar då. Ja, kan man. Ja, det kan man göra sen. Är det något nära här eller? Nej, det är lite. Vart är det jag går nu? Jag ska gå åt andra hållet va? Du går ditåt va? Ja, det kan du göra lite. Vänster upp, vänster ner var det. Och sen vänster igen eller någonting. Vänster ner, vänster var det. Är det upp nu? Jag ser vad han skrev. Vänster upp. Och sen är det upp. Och sen är det en. Som... Vänster. Vänta, vänster ner, vänster upp. Höger upp och höger. Han har skrivit mer. Ja, vi kommer ju dit varje gång ändå. Ja, fast det är dubbelt liksom. Ja, okej. Okay. Är den höger nu? Höger. Sen, upp. Upp, höger. Ja.
Nu! Jäklar! Ska vi i alla fall få se draken? Vill du spela eller? Nej, lirar du. Försöker vi bara skippa den här varian om det går. Här kan man inte. Du cash. Cash! Att jag måste ta... Ja, det här är svår den här. Det går till slut. Jag vet när jag spelade igenom detta för 2 år sedan att jag hade... Jag hade trubbel här också kan man säga. Vad är här? Och det blir för mycket på en gång. Massa bats och så kommer det flygande andra grejer. Man blir helt snurrig. Det lyckas då. Tjus! Tillbaka, varför man går ut av den. Bara köra. Ja! Jag har varit tvungen att... Ansiktsflata. Jag har bara... Okej. Ja, men lugn! Det är bara att ta det lugnt. Ja, men... Det här går inte att putta på nu när han blev, va? Nej. Nej, nej. Så kan det inte vara. Get out! Bort! Yes! Frågan är vad ska använda den? Nej. Vadå? Den där staven, hur fick hon den? Den är bra på dem. Ta fram den en gång. Nu ska du ut och pröva. Ja, det är det. Hörde du inte det? Frågan är pengamässigt. Var den cash? Jag vet inte vad den gör det. Nej, jag har inte. Du tar aldrig flaskorna. Men det var 3 hjärtan, 1 svep han tog från mig. Det här går... jättebra. Dumme. Nu tar han sån skit, gör det. Nej, inte redan nu. Jag har 3 hjärtan kvar. Det räcker med en jävla träff så jag är nästan död. Vad ska jag vänta för? Ja, det lyssnar vi inte på. Inget med det. Inget med det. Boom! Den här var en klurig nöt, Anna. Ja, och det är fint. Till slut så... det funkar det, va? Det är ju sådana här... games. Ja, nu är de borta då. Tackar för det. Kommer till nästa. Vad är det? Skulle höger eller? Ja, med ljuset. Är det sådana här igen? Vad gick vi här sen? Jag tror att det är höger. Vi är upp och sprängde. Men det gick ju inte. Fitt. Om. Fitt. Här ser jag väl höger här. Här tror jag att vi ska spränga. Eller hur kommer man förbi alla flanar här bara?
Det är inget med det! Ner då! Inget med det! Nej, då upp var du inte heller. Nej, det är nej. Va? Du ska inte upp i alla fall. Jag kommer inte ens ut, vet du. Det är bara en luring där, tror jag. På något jävla vänster. Kan de skjuta mig när jag står där? Då regnar det där. Ska vi ner här då? Nej, gick det inte heller. Oh shit, ja, det var bara den. Ja, det var här vi hämtade den grejen. Var det? Där. Alltså, det är många hits på dem. Ja. Men här gick ut och spränga, va? Nej. Och det här vi fick någonting då, eller vad? Vad kan jag göra? Spränga. Jag tänker. Måste vi pröva. Och kameran gick hit. Och den. Det går inte att spränga upp där bakom han. Gör det nog. Känns ju logiskt på något sätt att man måste... Ja. Inte. Och så bort där. Jag såg att jag sprängt överallt. Någonstans har vi ju missat. Jo. Givetvis. Det blir ett ställe vi har missat då. Vad är det här då? Då kan jag upp. Nej, det kan inte vara. Men ni får ju försöka döda dem. Ja, jag får ta den. Jag får ta den. Inget att göra. Tack för den direkt. Det där var så de värsta fina i tv-spelens historia. Testa den här isgrejen då. Det är ju samma... Just nu. Nej. Alltså, de är så jobbiga. De har ingenting eller? Vad här vi gick upp och tog va? Här kanske inte har bombat. Jag kan tänka mig att det kan ju vara en... Det är stuck, om man säger så. Men om man... Ingenting får man, inte ett dropp. Är det här? Det är en hemlig gång. Har vi inget liv? Nu man. Nu har jag inte ens kommit hit, så det spelar ingen roll. Där ska vi sen då, tredjen ut liksom. Ni kan inte ta av mig. Vad var vi nu där? Okej. Okay. Ja, det är nog bara att farma... Jag har inget medicin eller? Det är det jag menar med farma. Aha. Vi kan farma upp cash.
68 pistoleros. Är vi nära någon sån där heartpiece? Nej. Det är vi inte. Nej. En jäkla massa där bort igenom. Det är vi inte, kan jag säga direkt. Direkt. Kunde eleven är skitsvår. You got this. Eventually. Till slut. Du fixar hardpieces. Ska vi hämta dem då? Ja, jag känner det. Hardpiece hunt. Vi kan vara tappa bara. Men... ja, men vi ser väl det när vi kommer. Det är väl hit och ja, det bara går hit. Ja. Behöver ändå farma cash. Ha. No, we don't. I think we need another heart, more or less. Här ska vi se. Nej, det här. Nästa höger. Den har vi tagit. Okej, det var okej. Var tar vi då? Peka på kartan så ser vi. Nu är vi där. Där är vi. Nu ska vi, då kan man gå så och se. Nu har vi tagit. Har vi? Den, då har vi tagit den. Ja, vänta, kolla det. Hur går jag då? Höger. Right. Fortfarande? Ja. Jag tror vi har tagit den, men vi inte här, men det är näst. Vi ska ner och höger. Kommer vi ha tagit den. Är det där man åker över eller? Ja. Har vi, ja, vi kollar där över. Det kan man kolla. Check status on island. Den här nere tror jag att vi har tagit. Den har vi tagit. Men den undrar jag om jag har tagit. Hak. Nej, tror jag inte. Man spränger den någonstans va? Ja, jag tar av igen. Hallå Mu! Läget! Just det vi behövde. Och den har vi tagit. Ner fortfarande? Ja. Jag frågar om man spränger. Det är man ju tryckligt där. Men det känns som det är längre. Nej, jag vet vad det är. Det är lite när man ska flytta sten. Ja, det ser vi. Jo, det är fint. Vi sänder på en torsdag. Måla. Här tror du kan spränga. Test. Gör de asla. Det är nästan. Du är helt utryggad. Vi har ju fått alla grejer. Ta medicinen! Vad ändå man gör, du får man så att jag hade vågat chansa. Nej, jag tänkte att det finns kvar. Nej, aha. Nej, jag tror inte det. Okej, okay, då har vi tagit den. Då har vi ingen mer va? Har vi tagit den nedanför där? Den har vi nog inte tagit. Då går vi dit. Tror jag nästan vi kan ska, få svärdet. Man ska bränna den någonstans va? Ja, dö. Då kan vi få svärdet. Dö. Ja. Du, låt andra leva, säger jag då. Här kan man ju komma upp. Sen när man har honom. Ja. I mitten där, när man kan flytta på någonting. Ja, någon man får power bracelet va? Ja, när vad får man det då? Vet inte. Jag kan checka detta. Mu, where is the... Vad är, vet du vad power bracelet är?
Hörde, vart ska jag nu förresten? Jo. Kolla när jag skickar dig. Vart är jag? Du ska ju upp. Jag fysar ner på kartan med mig. Just här är lite lurigt att se, men... Aha. Ska jag upp igen? Ja, testa det. Fan, det går ju ihop här. Jag går höger. Det känns som bara går 1-1-1. Ja, då är du där. Nej, då ska du vänster. Du är ju här nu, va? Ska vänster. Antingen upp. Antingen vänster upp. Där, man ska se på kartan, tror jag. Ska se här. Upp. Go. Upp. Ska vi öppna det? Då kommer vi där vi satt det. Nej. Vänster. Korrekt. Var jag? Det är du där. Det här ligger ju level 1. Här någonstans ska man ju bränna då. Frågan är vart. Får man ju bara pröva så får man gå in och ut. Ja. Jag vet bara om man köper en blå ring. Och den var... Oh, direkt! Nu går vi bort till svärdet. Tänker jag. Ja. Vart var det man gjorde det då? Kyrkogården. Ja, graveyard. Och det är över bron. Till vänster. Så du kommer bort till Ferry och grejer. Funkar inte mina Mayas FX eller vad är det frågan om? They don't work. Why not? Fan inte då. What's the matter? Jag ska starta om den jäveln då. Pausa en gång. Jag kommer upp på den här skärmen givetvis. Var jag? Härligt. Wait just a moment. Streamlabs chatbot hade ballat ur eller något. Vi ska testa start om. Hur länge sedan den strular? Så är det ibland. Ja. Inte den. Där är den, där är den, där är den, där är den, där är den. Varför inte den med? Som att behövas. GG! Ah, det funkar ju. He was a little tired. Jag är bara ute efter 3 poäng innan vi har gått på 20 år. 3 poäng. 3 points, and I want 3 points. Rupees. Jag får här, tänker jag. Det är en bulldogs. Du som bulldogs. Thanks for the host! Moon. Oh, en till. Tack ska du ha du, tack ska du ha du. Thank you very much. Jag går till kyrkogården, ja. Graveyard, magical sword. Den 7:an. Det är ett försök till, eller vad? Ja.
Var man går nu då? Jag minns inte. Vänster. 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 Can't vänster. Nero. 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 Nu är du här då. Aha, är det det? Ja, så är det det. Fan, var nu då? Bort. Nej, jag vet. Vänster ner, vänster upp. Och sen ner igen, den här konstigheten. Ja, det är samma sak, fast man tar inte upp precis. Två gånger vänster då. Gick du igen? Nej, jag tror det går nu ändå. Det är jätteflömt. Nej, det tror jag har gått hela tiden i alla fall. Ja, du får inga ordning på det där. Nej, i skallen. Ja, och nu ska jag upp då. Och då vart den var... Upp till höger. Hörnet. Så var det. Det minns jag den. Right corner. Och så är det den, fast där uppe då. Det där funkar det! Där va. Boom. Och nu funkar den också. Please. Oh. Yes! Jag tror inte vi hade fått den. Så nu borde vi kunna röda dem lite lättare. Gör yes. Vi höger här, eller? Höger. Upp så. Aha, är vi redan där? Jajamän. Yes, sorry. Ja, ser du. Jo, du. Kan jag ta medicinen här? Take in the medicine. Nej, inte än. Ska vi kunna vara... Åh, han har ett slag. Det är som att han blir så nöjd. Boom. Du vet vart vi ska nu. Assholes. Åh, han sköt. Jag vet inte. Ingen aning. Det kommer bli två nu. Ja, jätte. Var det en nyss? Jo. Vad är... Okej. Ja, nu ska du till den tredje grejen där. Tredje grejen. Upp. Här kan du gå. De är inte så kaxiga. Oh, det är så. Oh, det är sånt lagg ibland, alltså det är farligt. Too much for the mess for handen. En upp, och sen ska du till höger. Nu ska du till höger. Rist. Där i hovet. Han är svinjobbig. Vem är så arg? Får han? Panik, vet du. Ah! Så tror man att man tar svaren här på Mattia. Tack. Ge mig något. Nej, de får man ju också. Ingenting. Nej. Det är en waffles. Varför skulle vi ta höger? Ja, det blir nog här då. Den det var höger och ner eller någonting tror jag det var. Ja, så är det. Vi får kolla här. Jag tror vi ska ner här. Om man kan komma förbi! Åh, oh, nu får du det! Ah. What the hell? Psycho Ghosts. Här var det. Ja, ta inte medicinen igen. Här var det. Nu, de här blir bra att döda nu. Då kan du döda dem helt och hållet så. Hur enkelt som helst. Hur enkelt som helst. It's so simple this game. It's ridiculous. Det här måste gå. Ja, jag tror det. Var det någon sådär gömd gång här? Just här. Det. Jag måste gå och komma bort med han först. Han har ett jävla sinnes. Tack!
Hur försvinner du min åsyn? Nu borde gå. Yes, thank you. Ja, du får testa det här en kärja, vet du. Bara köra. Och inte ragequitta. Det är ganska roligt, tycker jag. Jäklar, det är svårt ibland. Skit i hand. Jag går. Kan man ta han eller? Ja, gör det. Det är bland dörren, för jag tror att du får spränga här någonstans. Men nu ska vi... Vänster antar jag. Nej, vi kom därifrån. Det är ju en trappa där, eller hur? Men där måste vi gå. Ja, jag går ner. Nej, jag går ner. Jag går ner. Det är där vi var. Och här vi var. Är det sur? Det får Lassi dö. Ja, nu går vi och testar att gå hit. Är det mörkt igen? Nej, det är det inte. Har vi nycklar? Ja, det har vi. Då går du upp direkt. Mm. Nej, då var det faktiskt... hade du rätt? Här är väl pilar, va? Eller är det isgrejen? Testa pilar. I mitten ska man träffa. Nej, han har ögat uppe. Ja, fast nu har vi på att sälja på pengar, så det spelar ingen roll. Bringa cash! Gud, alltså går det till att ta han annars? Ingen aning, testa bomberna. En! One arrow. Ska vi fortsätta? Ska vi... Ja, vi kan... Ska vi gå till sjuan och börja lite då? Ja. We're gonna try level 7 a little bit before we end the stream today. Den har varit där borta. Man, that felt good. Miniboss. Och min... Okay, we need to do some commercial for Enkirias challenge. Kan du ta reda på vad man får den här kraftgrejen? You and veteran gamers to deal with achievement hunt as a retro community. Everyone can join in on these events as long as power bracelet. It's on like Donkey Kong. It's on like power. Han står oss till braslet, bracelet, Legend of Zelda, NES, how to get the power bracelet, okay. Kopierar enk, säkert också, det är lurigt. Jag tog det du hade där, var det fel? Eller funkar det? Är det fel eller? Jag vet fan. Eller funkar det enke? Enke. Vi får se vad han går här nu då. Han går över där. Det är något vi kan hämta när vi lägger ner för dagen. Ska jag göra det nu bara? Ja. Han sticker bort dit, där var vi ju förut. Jaha. Det var där. En av statyn upp till höger. Jag har det bara så. Yes. Sen var det stegen. Ner då? Ja, ner. Jag kan bomba där. Nej.
vänster sen. Vet inte, antingen är det den upp till höger där, eller så är på nästa ruta. Antingen är det den där. Yes. Gött mos. Kommer inte ihåg vilka man kan lyfta på. Man vet. Då har vi tagit alla ettan också. För sjuan får vi ett, åttan får vi ett, nian får man ju som inget. Ska vi till blåsa flöjten då? Det känns som att man kunde få en blå. Blå. Och ljuset och vandliga... Vad det heter? Här får man det. Vänta med, det måste vara denna eller... Thank you, Minget! 100 bitties. Blåsa flöjten, ja. Då vi då, eller? Ja, blåsa i flöjt. Blåsa... Blåsa i flöjt, ja. Ja. Här är det. Ja, det går framåt. Vi hade svårt i level 6, men den är asjobbig. Jag hade samma trubbel när jag spelade senast. Men det här fick vi klarat. Nu ska vi in och kika i level 7 idag innan vi... Tacka för idag. Innan vi ska sova. Inte riktigt än. Men en annan ska ju jobba imorgon. Imorgon är det en lång fredag. Långa! Ah! Fan, Göteborgsskämt. Hur är det med dig, Minget? Jobbar du fortfarande? Kungsblomman? Är det mycket blomster dessa dagar? Jag är med nu. Ja, det, så kan det vara. Det borde nästan vara på post och så i alla fall. Att man, i och med att man inte kan träffas, kan, eller kan, att man inte vill göra det. Jag vet inte, man kan... 108! Shit! Är det mer nu, eller är det vanlig... Vanlig siffra. Jäklar. Jag tror nästan att för... det borde nästan vara lite mer. Ja. Det är så. Ja, alltså tre levels left. Kanske i åtta då? Ja, eller nian? Grumble, grumble. Nian är det väl? Nej, nian är det inte, det är jag säkert. Flöjt! Få säkert något när du dödar. Yes, en bomb. Det ska man också få det här. Ljuset och bomber. Det är väl bra lycka att se man genom den man kan. Boom! Kan man bomba här eller? Ja, vi har ändå bums. Ja, så tänker jag att man kommer få mycket. Uppåt. Eller neråt. Dit ingen idé. Du är kanten av kartan. Om du kollar kartan igen. Jag var tveksamt åt båda håll. Är det något vann där? Det är fan lika bra att testa över allt. Ingen med det.
Vi går. Nej, det var inte svärta där då. Ja, just det. Jag frågar om du har testat att bomba här. Nej, jag tror att det går. Vad sa han? There is a secret in the tip of the nose. Man ser kartan sen så är det en näsa någonstans. Kabums. Nej, det får vi göra. Bomba honom. Jag har också skjutit den på här. Ja, just det. Ja, just det. Kan inte bomba uppåt här, eller? Testa. Nej! Jag vänt. Kompassen. Det är bra, mycket bra. Kompass! Kompis! Här tror jag man kan bomba också. Ja, vi trott överallt. Det här är nästan 100% säker. Nej, det var visst. Jag aldrig säga 100% certain. 99,9 kan man säga. Svärdet gör ju sitt alltså. Ja, det är det. Dubbelt så mycket skada. Testa de här. Vadå? Putt på dem. Putt på alla sådana här. Speciellt när de står själva så här. Ja, jag trodde att det är i par tror jag. Det kan, men de här är alltid luriga. Kolla här. Vad får det här? Jag tror att det är bomber. Vi vill ha kartan. We want the map. Oh shit. Kanske få kartan här då. I bet you like to have more. Oh. Ja. Ja, det var 100. Där får vi mer bomber då. Åh. Oh. Gå ner. Har vi sprängt upp alla bomber? Det är dumt. Det räcker inte. Du har 6 bomber du behöver ha. Två till. Men jag måste ha 100 spänn också. 100 spänn. Rufus. Mm. Cash is king. Attans bananer. Ja, när man dödar två av dem. Nej, det hjälper inte. Jag vet inte ens om vi ska döda dem, men det känns som man borde testa det. Behöver två bomber till bara för att pröva det. Döda tant här också. Nej. Nice. De här är totalt värdelösa. Ja, det om du går vänster här då. Vi har varit där. Worthless storfmus här. Man får ingenting av dem. Här kan man få bomber. Ja. Men det kollar vi inte nu. Why hearts? We have full life. Oh, där fick man en. Ja, men då går vi tillbaka. Men det är där vi måste ha fler bomber sen. Ja, men man kan ju gå in hit sen igen och hämta bomberna bara. Ja, men bara, när man har 100 spänn. Typ. 100 rupis. 100 spänn. Men döda alla de här, för de kan ju spänn. My pot. My best friend. Oh.
kommer aldrig lära mig det. Nej. Vart är röskan nu då? Skulle han få pengar? Eller spänn. Rupees for days. Och så något vänster va? Ja, det yes. Nästa vi och har alla med. Don't screw up. Boom. Yes. Very good. Bara bomber för dem här, va? Och vi fick cash i alla fall. Det var inte mycket, men vad är kartan? Då kan vi släppa den här så länge. Nu vet vi att där är mer bomber. Nu är det kartan vi ska. Vi fick kompassen först. Brukar det inte vara tvärtom? Ja, det borde det vara. Kan inte vara så? Att vi ska neråt igen. Kolla här, va? Ja, precis. Easy peasy. Ja, jag visste nu här. Alltså. Vad fick vi här? Vad fick vi här? Har vi varit här innan? Nej, då har vi nog kartan här. Come on, Anna! Come on! Fancy, fancy! Come on! Fancy, fancy! Det är inget med det! Ja, man kan bomba där då. Jag hade inte bomba, men nu... Ja, nu kör vi här. Alltid bra tecken när vi börjar med nytta. Då brukar jag leda till något bra. Cash is king. Undrar om man kan flytta på någon annan. Här är benet. Jag hittar, man skiter det. Vad är det? Nu kan jag fortsätta. Det här är hela vägen till The Dragon. Vad fan är det som är så? Där är drottet. Är det drottet? Karta. Turn on the lights. Jag tror att vi får ljuset här. Kanske det, ja. Det är jag röda. Eller är det rött? Jag kommer inte ihåg. Det är som... Yes! Tip of the nose är ju en hemlighet. Du där borta är näsan, Sylva. Vad är näsan då? Det är på kartan. Det är att det ser ut som en ödla eller något, va? Nej. Där är munnen, där är ögat, där är näsan. Nej. Och så var är ögat? Utan att det är mun så. Om du bara kollar den blåa nu. Fyller du att det är typ som en ödla eller någonting. Du kan inte se det. Jag kan inte hjälpa dig. Jag tror man kan... Vi testar och bomba här en gång. Need to try. Jag tror man kan bomba också. Ja, jag tror så. Jag tror man kan bomba till höger. Vi testar det. Varför stänger jag den liggande ihop? Skit. Här får vi testa. Fort så bravo! Jag ska gå ner. Nej.
Nej, de är ju också ont de här. Jag säger det, sexan är mycket värre med de här trollkarlarna och det. De gör så satans ont. Okej. Det här känns ju som nästan i ögat där. Det lär ju vara natt, eller? Tror du det? Jag har inga bambu, men... Kanske en tip of the nose. Du kan gå tillbaka och gå upp och så till här. Där är ju draken och... Tip of the nose. Du behöver ju bomba ju. Jag bombas. Fyra. Inte så får vi fler bomber. Det är väl sju? Fyra inka. Fyra inka. Det är tolv. Finns ju inte, vi har dödat allt som finns och så är det. Här går vi. Vad är klockan? Anna. Det här kan jag också få. Vad är detta? Ja då. Det fick vi. Nu går vi dit. Var är det nu någonstans? Nu ska jag. Har fixat mycket idag. Ja, men faktiskt menar jag. Jag trodde det är där. Very good. Ja. Det är vänster va? Ja, det måste vi. Med lite onsuliga väggar. Tack för den. Televerket. Här var det. Det här. Ska vi... Och så upp. Och så kan vi... Nej, det var upp där va? Eller? Nej. Fan var det där? Nej, det var längre ner någonstans var det. Ja, ja. Och gå ner då. So confusing. Men vi ska alltså vara här någonstans. Ja, ja, ja. Bomber, gillar vi. Åtta la bombosarna. Nu tror jag vi ska vänster. Men upp va? Ja just det, här är det ju. Very nice, very nice. Yes. Yes! Okej, okay, då ska vi till... Vi skulle ju bomba någonstans. Vi ska ut till snoken där, i tanken. Ja, undrar om det finns något där, något ljus där då. Ja, jag tror vi kommer till ögat där och... Det är något jag har... fått för mig eller vad, ja, precis. Va? Yeah. Vad skulle man? Ja, men för att tända. Måste jag det? Nej, men så måste vi se. Kan man gå hit eller vi ska gick upp? Det är safe. In the back. But I want to shoot you. Testa lite annat. Vad är vi nu? Ja, vi kan ju inte bomba uppåt. Nej,
vi där eller neråt. Testa neråt. Inget med det. Varför skulle de kunna bomba upp? Bara nyckel där då. Okej. Du kan inte röra för dem. Vi testar bomba här. Hallå, de har kommit. Men vi skulle upp där i skiten ändå. Jag är ju där. Kan man bomba upp där då? Nej, du är uppe i hörnet nu. Nej. Det är där. Jaha, jag tittar på hela. Vad är en tip of the nose där som du pratar om? Där. Här då. Kan ni testa det va? Ja. Yes! Vi gick och bombade här, då. Ja, här var det. Oh! Ni like. Ni like. Bums! Kom här, rofisen! Måste man Sätt! Du! Här! Hit off the nose. Har du, och nu är vi där, ja precis. Jag bombar här då. I'm try. Go! Mm. Shit is going down. Bums! Okej. Okay. Got one key. What? We're gonna try up. Bums! Tip of the nose, we need to try to go right. Okay. Okay. We got no keys. What actually ever? That's ungood. Hur många ställen har vi inte varit på? Vad löste du det? Ja, vi har nog... Vad var det du hittade där då? Ljuset. Det var det. Men vi behöver en nyckel hit, så jag tror nästan vi... Och så behöver vi en nyckel också. Vi hittar en nyckel. We need a key. Där nere hämtade man ljuset. Nej, det var mycket. Jag vet inte. Han är
väldigt bra. Och vi ska... Det är väldigt många... Vi har inte varit ute... Om du ser där vi har varit på kartan. Vi har varit väldigt mycket där. Men vi har inte varit... Vadå? Varför ser du det? Där är hela kartan. Ja. Så kollar du på de här svarta ställena har vi varit. Aha. Det är massa ställen vi inte har varit på. Mix. Man får 8 då. Då är vi där. Ja. Ja, tack. Där har vi inte varit i ögon. Dit ska jag gå. Gå på något sätt, verkar det så. Kan man spränga? Vi testar att spränga där. Testa spränga. Jag har fått aldrig. Det är inget med det. Nu är vi ju där. Ska du på gå höger då? Höger ska jag gå. Så här kanske jag droppar en nyckel då. Kan det vara så... Kan det vara så bra? Yes! Ja, då går vi tillbaka. Run Link! Run man! Han skulle upp när han skulle sidan här va? Ja. Nej, jo, då gick vi förbi här. Här. Yes. Flöjtas! Men det är nog inte riktiga drakar. Det är miniboss. Ja, det är så. Miniboss! Två och en smäll. Bingo! Ja, går upp. Ja, precis, så det kanske räcker. Jag kommer att spränga också. Vart är det nu, tar det så? Don't fuck up. Ah, fuck up! Ja, väl. Va? Ja, alltså. Agga! Här kan man. Ja, det kan man göra. Det var det du tänkte på förr, tror jag. Det är någon av dessa, va? Jag tror det är hörnet. Ja, det är ju det. Nej, man bombar. Vad fan det var så? Ja, oh, shit! Jag tror att du ska upp. Bomba. Nej, alltså. Nej. Du är körd. Upp. Var ska jag gå upp någonstans? Alltså, ska du upp förbi då? Ta det lugnt. Var ska jag upp? Bomba då alltså? Nej, jag tänkte inte upp så. Va? Fattar ingenting. Nej. Jag menar att du skulle förbi, upp förbi dem då. Hur ska jag kunna gå upp förbi dem? Det är en vägg. Nej, vad men alltså, menar du? På utsidan så tror jag att prata. Man kan trycka på ja, den. Ja, men prata så man förstår. Ja, men jag är... Jävlen. Ta det lite. Du ska upp och förbi dem. Va?
Jag hänger inte med. Ta det. Sips. Take it easy. Yes. Ja, men vi, vi ska nog klara den här också. Nu är vi så nära. Tycker jag vi ska göra. Tycker jag att vi ska göra. Vad ska vi göra? Du ska upp och förbi. Ja, jag vet. Det är lite kul. Boms! Yes. Jag vet inte vad jag ska, men jag ska hälla upp inte. Yes. Och nu då? Nej. Jag tror man måste till näsan och sen komma till bossen där liksom genom någon trappa. Därför tror jag att man ska trycka. Var det upp här så va? Eller var det... Nej, det var höger. Sidan va? Ja, det var det. På rätt igen har vi. På hjärtan tror du. Tror han har jämt ut. En liten försök. Nej, jag ska ja, bli denna. Fördi... Upp va? Nej. Vad är det för bomber förut? Döda dem eller? Tjo, men de kommer ju vägen. Ja, just det. Jag tog dem. Testa nu istället och putt då. Jo, men... Tjo. Jag tänker här. Testa och bomba fram också. Ja, jag måste. Är det inte? Bombar och granat. Vad är jag? Är den vita? Nej, är den röd? Där borde du vara där. Testa att knöpa på denna block då. Det kan inte bara stopp här. Bags! Kan man göra något här? Det är bara stopp. Det verkar ju jävligt skönt. Ner kan man inte gå heller va? Det är inte bomba, ska bomba ner. Testa ner också. Det är bara stopp. Här då. Är det inte mittenblocket? Är det block man ska gå dit igen? Jag får testa. Utsidan då, om det är så att du ska putta i. Spelar han. Ska... Det är ju helt sjukt. Kommer inte de igen med jävla asen när jag kommer? Jag har fattat inte någonting. Och kolla upp det här. Måste man ha ihjäl dem här då? Nej. Stora du känner.
Man kommer inte göra bort sig en jävla... Kan igenom det. Kräks! Ja, kan vi glömma va? Du testade att bomba upp där. Nej. Vad var det? Skitspel! Nej, jag får googla. Det här går fan inte. Boss i level 7. Skitspel. Skitspel. Ja, för man ska... Jag vet inte. Men jag frågar dig om det är något vi inte har. Det tar man då. Ja, Tomsson hejsa. Frågan är om man... Vad är det vi missar liksom? Där ja, boom. Nu ska vi se, nu är han i det jävla rummet där. Det är ju på den här stenen, det är ju det vi har gjort. Ja, men då är det någon kraft vi inte har. Vi har ju bracelet. Ja, men jag får med att man ska ändra färg på kläderna. Nej, det har med skavarna att göra. Fan, vad tetigt. Gå dit igen, bara för att. Ja, det är nosen vi kommer till när vi går där. Han har samma kläder vi har, så när han gör det. Var det något annat? Men vi har bracelet, du kan inte få någon annan kraft än det. Vad är det? Ja, nu! Visst! Kanske måste döda alla de här blåa, gjorde han. Easy, peasy. Testa en gång nu bara för att. Jag vet du vilken block? Den i mitten. Den. Ja, nu. Så lätt gick det inte sist. Vad fan det gick? Vad är det frågan? We missed by one pixel. Nej, fast du var på det. Det var sjukt alltså. Jag gick också på den och för mig. Men man har missat precis, vet du. Vi behöver få det. Ja, vi har det ändå. Jag kollar vad man mammar väl. Nej, får du nog göra. Jag vet inte vad. Jag fick fick. Jag fick bomba. Höger, bombar den här. Kan de säga direkt. Sen kommer El Dracos. Oh, tip of the nose. Jag vet inte vart det är. Det är ju lite flammigt. Boss fight! Här är så här vanligt. Eller kanske bara miniboss. Very simple when you know how to do. Ska vi avsluta här eller? Ja, det gör vi. Den här lia, Oskar bara. Det är 2,5 timme stream va? Ja, bye bye. Det blir alldeles perfekt. Bye bye. Och vad tror vi? Sunday maybe? Continue. Zelda. Yes. En finish Zelda on Sunday. Ja. Yes. Söndag antagligen fortsätter vi. Lördag jobbar jag till
7, hemma 7:30. Sen ska vi käka massa gött. Så det blir inget på lördag. Om vi inte joinar någon annan som spelar lite Mario Kart, kanske. Men Zelda ska vi försöka köra klart på söndag. More Zelda with Fancy Pansy on Sunday. Tack allihopa som varit här och tjatat. Det är alltid lika trevligt, det vet ni. Thanks everyone in here. And if we don't see each other on the Twitch, have a good Easter. Ha en bra påsk nu. Ha det gott nu och alla andra. We can did you see this? I can do that one more time. The Angaria Challenge is an easygoing hardcore fanatic project that allows both new and Might Movie is gonna do it. Yes. As a retro community, everyone can join in on these events as long as everyone can account. Join in. I'm That's not all. This time. I maybe do gonna do old challenges later on it. Yeah, nice, nice. Ha det fint. Have a good time, peeps. Thanks for watching.